Ängsbacka är en plats, mest känd för de sommarfestivaler som människor från hela världen besöker. Ofta för att utvecklas som människor och för att komma närmare sig själva. Den större delen av året är Ängsbacka ett ställe där en mindre grupp människor valt att bo och leva för att långsiktigt skapa en hållbarhet inom sig själva och i ens närområde. Bland annat genom att medvetet utveckla och arbeta med sin fysiska, psykiska och mentala hälsa. En stor och viktig del i detta är hållbarhet och närhet med naturen och med ekosystemet. De boende på Ängsbacka har länge reagerat mot det matsvinn som sker i Sverige och i världen, där mängder med näring går till spillo. Därför skapades för några år sedan ett food saving-projekt. Där Ängsbacka tog kontakt med Coop i Molkom. Och sedan dess har Ängsbacka tagit hand om all deras överblivna mat som annars slängs. Today I'm making a German potato soup for the cafe for dinner tonight, and all of these potatoes come from the food saving program. They're all organic. And also we have here tangerine juice that comes from tangerines from the food saving program. The heart of Ängsbacka. Ett par gånger i veckan hämtas den kasserade maten på Coop i Molkom. Så här brukar vi parkera. Utanför lastkajen här. Så här då så staplar de upp och sorterar lådorna för oss. Kan vi lägga det i en låda? Ja, vi kan lägga det i en låda. Oops. Det sjuka är att det här har vi slängt tidigare. Det har inte kommit till användning. Vi har jobbat efter kvalitet mot kund. Och mycket av en gurka som är lite dålig kan inte gå att äta fortfarande. Mm. Men det är ingen som köper den. Det är bara vinningar här liksom. När den överblivna maten från Coop anländer till Ängsbacka så vägs den och sorteras. Och maten delas nu in i olika kategorier. Den mat som fortfarande är ätbar för människor går dels till organisationer i Värmland som arbetar mot hemlöshet. Och dels så går den till volontärerna på Ängsbacka. So these are apples from the Food Saving Initiative. I'm currently processing them, so cutting off all the bits that we can't serve, but also basically turning them into a different product. So what I'm doing here is I'm doing a raw apple and pear crumble, and it's got no sugar added to it. It's just going to be a mixture of spices going through there, cinnamon, cardamom, some ginger, some turmeric. And then instead of having like a doughy, floury crumble base, it's going to be more of a nut crumble base. So, you know, if I've got some walnuts, I'll add some walnuts to there, or some sesame seeds, or anything really. Like, there's no rules of how I do it. Even if I've got fresh herbs and I want to add them in. But the whole process with this is to take something that would normally be thrown away and turn it into something that's not just edible, but also very good for you. And then we can, you know, serve this to people. We can all have a yummy meal from something that would have instead gone into the rubbish. Ängsbacka har även ett café som är öppet för allmänheten några dagar i veckan. Där råvarorna från food saving-projektet har blivit en integrerad del. Den helhetstänkande synen på mat, näring och på hälsa som finns på Ängsbacka återspeglas i det dagliga livet på många områden. Och människor uppmuntras till att själva finna sina vägar vad hälsa och personlig utveckling innebär.
That's perfect. No, oatmeal. En del har valt en vegansk livsstil, medan andra har valt en animalisk livsstil eller en blandning. Ängsbackas motto är att varje individ kan själva känna vad som passar den bäst gällande livsstil, hälsa, hållbarhet och personlig utveckling. En stor del av matsvinnet blir djurmat. En del går till Ängsbackas egna hönor. Medan mycket går till lokala bönder som utfodrar sina djur med matsvinnet. Så varje månad lämnar vi numren till Coop då, så de vet hur mycket de har slängt i sina butiker. De på Ängsbacka som håller i fodsavingen för statistik på allt som kommer in och vart all mat tar vägen för att se om något kan förbättras i distributionen. Ängsbacka är också förberedda på att projektet kan växa och att fler butiker än Coop i Molkom kommer att vilja använda sig av Ängsbackas fodsavingsprogram. I see that we have a lot of people because we have been recruiting a lot of people because we know that the project is growing. So we are creating like the structure and having people available and having, you know, having this list of 19 people now that say that they want to join us. So we are kind of recruiting. Några av de matrester som är svårast att göra någonting med är gammalt bröd och bullar. Ängsbacka har i perioder tagit emot stora mängder av detta. Så mycket att vid ett tillfälle gjordes ett konstverk av mestadels gammalt bröd som spreds som symbol för matsvinnet. To really awaken this awareness to the people and how much food we are wasting in the society. Ängsbacka fick sedan kontakt med en lokal ekologisk grisgård som drevs som en familj som väldigt gärna ville ta emot gammalt bröd och annat matavfall till sina grisar. Yeah.
känner du för samarbetet med Ängsbacka eller det här? Nej, men alltså, jag tycker det är jättekul. Dels så driver ju Ängsbacka trafik till våran butik. Alltså, det är ju kursgård som tar hit människor. Så det är ju viktigt för våran omsättning. Och vi märkte under sommaren i år när det inte fanns sommar att vi tappade ju kundunderlag. Eller det. Så det är ju en vinning för oss att Ängsbacka överlever och kan jobba på det viset de gör. Och sen så har vi ju det med matsvinnet, det jobbar ju Coop med. Det är ju den grönaste matkedjan, så att det här är ju ett steg i rätt riktning. Det är så här vi ska funka. Och samarbete på lokal nivå så här, det är ju det bästa. Kommer ifrån köket, vi lägger in dem i komposten som vi lagrar med sågspån. Sen får den ligga och mogna där. Och när den är mogen nog så tar vi den ut i skottkärra. Och så lägger vi den på hög här. Så vi lagrar på hög och sen så lagrar vi här med aktivt kol och ibland lite jord. Och så täcker vi med halm. Sen när den här har också fått mogna, vilket den här ser ganska bra ut snart, då är det dags att få ut den i landet. Då gräver vi upp det som finns här, lägger i en skottkärra och lägger ut den vi behöver. Genom det sista steget i foodsaving-projektet, där de matrester som varken människor eller djur kan äta komposterats för att användas i Ängsbackas odlingar, så har matsvinnets kretslopp fulländats. Och all kasserad mat från Coop som tidigare slängts har kommit till användning och har haft en stor roll i den långsiktiga hållbarhetstanke som Ängsbacka förverkligar. Samtidigt på Ängsbacka förbereds inför årets Lucia-firande, där Lucia-tåget ska uppträda i Ängsbackas café och i Molkom utanför Coop. Men först lagas en lunch där kasserad mat från Coop används tillsammans med örter från Ängsbackas egna odlingar. Here we have a mix of vegetables that came from the food saving project. We have some potatoes, some carrots, some peppers, tomatoes. We receive a lot of tomatoes and and a lot of organic herbs. So we are making this really nice soup. Beautiful. There's no sugar added to it, but the apples caramelize their own sweetness. It's a beautiful, healthy dessert. And this feels like abundance. Is it ready? Yes, I think so. Okay. Let's serve. Yeah, that's how it's really like.